Verkligen. Vi har en person som heter Gary Wallin som har skickat en klocka. Ja. Bilder på en klocka, inte vilken klocka som helst. Nej, det här är då en Rolex Oyster Imperial Chronometer. Och Rolex är ju en av de absolut främsta klockmärkena när det gäller framförallt armbandsur. Och man började, den här modellen kom då någonstans runt 20 och 30-talet. Var de populära eller stora med en gång? Ja, nej, det var de nog inte. Men det man gjorde var ju att man testade dem i alla olika miljöer. De användes när de skulle köra racer, bil, simma över kanaler och lite sånt där. För man just ville testa dem. Det här, den heter ju Oyster här. Ostron. Ja, precis. Därför att den är sluten som ett ostron. Alltså den är helt vattentät. Eller den skulle vara vattentät och dammfri då. Alltså att man skulle hålla dammet ute så att det här verket invändigt då skulle hållas rent helt enkelt. Det är ju fortfarande en av de mest populära armbandsuren än idag. Och de tillverkar ju nya modeller hela tiden. Den här har ju också då, nu ser vi det här på den högra bilden, alltså Dobbies LTD Nairobi. Och jag har försökt leta reda lite grann på vad det innebär. Och det är tydligen en juvelerare som var väldigt känd. Han var både juvelerare och klockmakare just i Nairobi. Det är inte han som har gjort klockan, men han sålde det väl den här och fick då ha sitt namn. För det här är ju då en klocka som är från 20-30-talet. Så vad hamnar vi på idag? Ja, den är ganska ovanlig den här klockan. Men jag måste faktiskt lägga till här, när det gäller klockor, man måste veta vad det är för verknummer inuti. Det är jätteviktigt. Man måste också öppna alla sådana här klockor så det inte är saker utbytt. Man ser att det är på riktigt, att de är originalgrejer. Precis, och här ser vi att armband, alltså själva armbandet är ju utbytt. Sånt gillar ju inte samlarna. Mm. Ja, det här är supersvårt att värdera, men någonstans mellan 30 och 60 000. Men rätt köpare, 60 000? Ja, eller kanske till och med mer. Ja. Så det är en spännande grej faktiskt. Verkligen, hoppas att jag är nöjd med det. Ja. Ska vi röra oss vidare?